Okej, klockan stannade på 20 minuter så det var som beräknat och jag vet inte om jag sa det i förra videon där i backen, men ja, det är ju som på alla turistplatser, en jävla massa folk, butiker, restauranger och hela det här köret. Men det känns väldigt belönande att ha gjort hiken. All in all tog det väl mig 45 minuter kanske från där att rulltrapporna slutade, men det är värt utsikten, alltså kolla här. Och trots att det är lite foggy så ser man ändå alla byggnader. Det är, kameran kanske inte fångar det riktigt lika skarpt som ögonen, men som man ser över till Kowloon, man ser ICC, man ser allt på denna sidan. Sen där borta i bergen, ja men där började det ju försvinna lite, men så är det. Jag får se hur länge jag stannar här uppe nu. Coolt faktiskt, riktigt coolt. Och som sagt, rewarding att ha gått upp. Vad är poängen annars? Åka upp med bil eller med den här spårvagnen, det är ju ingen sport. Det är ju ingen sport. Nu kan man njuta av utsikten med gott samvete. Ja, det är 2019, det är lördag, det är 20 juli i Hongkong.